Var kanske Lilla Hyttnäs det allra första Instagramkontot med följare i hela världen? Och hur kommer det sig att Carl Larssons bilder lever kvar efter mer än 100 år? Så att man gör tapeter av dem. Och att Elsa Billgren skriver en bok. Vad är det som gör bilderna så levande? Och vad gör hemmet Lilla Hyttnäs så levande? Och vi ska också spana in hur man blandade många olika stilar, ofta i samma rum. Sen ska vi ta reda på hur bilderna fortfarande fungerar i dessa Instagram-tider. Har vi kanske någonting att lära om bilder? Eller om livet kanske? Att hemmet Lilla Hyttnäs känns både modernt och postmodernt beror nog på att det var 2 konstnärer som skapade hemmet och som kunde konsten att kombinera tradition och modernitet. Och som kunde sin färglära. Det är helheten, färgerna och kombinationerna som gör intryck. Och för övrigt tror jag att det beror på kärlek, barn och blommor och lite humor. Det märker man när man läser breven mellan Carl och Karin och vad Carl själv skriver. Bilderna har mött kritik men också blivit nästan ihjälgullade. Kanske har de varit för populära så att man till slut inte ser dem. När jag gick runt på Valdemarsudde för några år sedan och betraktade Carl Larssons tavlor, då slog det mig varför jag blev så påverkad. Jo, han skildrar livet, det lilla livet och det som ibland brukar kallas så nedlåtande för idyll. Fast egentligen är ju de här bilderna existentiella. Det är väl det här som är livet. Jag ser att själva livet är sig likt. Det är vi människor som byts ut, då som nu. Och apropå kärlek, Carl dekorerade gärna väggarna, ofta lite överdådigt som de gamla allmogemålarna. Detta är en present till Karin. Några år senare kom hennes svar, ett draperi, stramt, elegant och vackert och lika kärleksfullt. Carl Larsson var inte den som stängde in sig i sin ateljé och ville vara i fred. Nej, hela hemmet var hans arbetsplats. Alla rum och allt som hände i hemmet blandades med konstnärslivet. Alla tider på dygnet. Och de ger en bild av en ovanligt modern pappa tycker jag. Trots att Carl Larsson egentligen var en depressiv person och kanske just därför var han helt klar över hur mycket hemmet betydde även för arbetet. Ellen Key skrev ju en bok om barnens århundrade och även den store filosofen Nietzsche menade faktiskt att vi måste bry oss mer om de nära tingen. Hemmet, mat, kläder och vänner. Carl Larsson kan mycket väl ha diskuterat detta med gode vännen Ernst Thiel som översatte texter av Nietzsche till svenska. Och det är förresten han som har komponerat musiken vi hör. Man inspirerades av allmogekulturens starka färger och man tog med sig inspiration från Frankrike och man följde tidens jugendmode, till exempel genom tidskriften The Studio. Myten om Lilla Hyttnäs svenska, ljusa, fräscha inredning odlas gärna. Men tittar vi efter finner vi nästan alla stilar i detta hus. Det är nog det mest eklektiska, det vill säga blandade inredning man kan tänka sig. Karins textilier var konstnärliga och moderna och ger hela hemmet sin prägel. Hennes möbler visar intresse för modernismen. Och Karins mugg kunde ha stått på servera idag. Inte som nostalgimugg utan som en modern mugg tillverkat idag 100 år senare. Det är barn med på nästan alla bilder. Den här bilden med Pontus i Skamvrån startade det hela. Karin föreslog att Carl skulle måla av hemmet och barnen. Idag exponerar vi ju inte våra barn på det här sättet. Men hundar och katter var också populära, då som nu.
Först kanske man inte ser dem, men tittar man noga hittar man en liten unge någonstans i bilden. Och Carl Larsson fångar skickligt ögonblick av liv. En liten sjusovares uppsyn är tidlös tycker jag. Och jag får för mig att det är Madicken som precis hälsat på. Man kan se att många senare illustratörer har inspirerats. Själv tänker jag på Kurt Ards bilder i Allers på 50- och 60-talen. Och när de egna sönerna och döttrarna blev stora anlitade han sina grannars barn som modeller och goda vänners barn. På bilder utan barn finns det ändå spår av liv. Man ser fördjupningen i soffan eller stickningen som ligger kvar när någon nyss lämnat stolen. Karin odlade och försåg rummen med friska blommor som Carl målade av som vore det livet självt. Det finns nästan inte en bild som inte innehåller blommor. Och det är inga stela arrangemang utan livfulla buketter, allt efter årstid. Det ser ut som om bilderna är målade i stundens ingivelse, men tittar man noga ser man att de är arrangerade. Samma möbler återkommer på många olika ställen och placeras så att de passar in i kompositionen. Sånt som vi plockar bort när vi tar bilder för Instagram eller Facebook finns med här. Saker får ligga framme, mattan får korva sig och det ger en illusion av att inte vara tillrättalagt. Och vem har inte haft ett sånt här gömme för saker som inte får plats någon annanstans? Men här stör det inte, tvärtom. Det ligger en del i att Karin skapade hemmet och Carl målade av. Hemmet i sig är ett konstverk, men det är ju bilderna som har blivit berömda över hela världen. Och Carl Larsson tillhör de konstnärer som kunde konsten att i sitt vardagliga motiv måla livet självt. En som påverkades av Larssons Sundborn var Josef Frank. Han värvades av S.T. Eriksson till Svensk Tenn. Och han hämtade också inspiration från många olika stilar. När funktionalisterna ville ha ljusa, småmönstrade textilier och tapeter skapade han sina desto mer färgstarka och numera klassiska mönster, gärna med blommor. Han menar också att det inte ska synas att inredningen är genomtänkt och planerad. Accidentism kallade han det. Och S.T. Eriksson blev legendarisk för sitt sätt att inreda och duka, alltid med blommor. Britta Åkerman frågade en gång, vackrare vardagsvara, fick vi det? Och hon jämförde Svensk Tenn med Ikea. Visserligen så olika, men de hade båda åstadkommit ett stänk av förtrollning i sina butiker, tyckte hon. Och jag tror att det är lite av förtrollningen från Sundborn som gått i arv till båda två. I nästa video ska vi titta närmare på Josef Frank och S.T. Eriksson.